Och nu, något helt annat. Låt bli mig. Låt mig vara. Och nu, något helt, helt annat. Och nu, något helt annat. Hej, vill ni ha rock'n'roll? Jag sa, vill ni ha rock'n'roll? Ja, kom igen då. Ja, det var allt för idag, folks. Ha det gött till nästa gång då. Hej, hej.